Jag hoppas att den här trösteslingan kan vara ett tillfälle att ge oss själva en stund till eftertanke där vi får möta oss själva och vad som är bärande i mitt liv. Att jag får stanna till inför hur det var för mig när jag förlorade min vän eller min partner. De här orden kan ju få bära en stund. Att det är någon annan som har kämpat med ungefär samma sak och som har formulerat det före mig och som känt samma bottenlösa tomhet. Liksom. Jag är inte ensam i det. Så förhoppningsvis så kan ju de här orden bli lite tröst på vägen. Och så blir själva vandringen också en bild för att det kommer att bli annorlunda. Och ibland får man bara ta ett ögonblick i taget. Det är många som går den och faktiskt säger att jag såg att ni hade det där och det betyder jättemycket och vad fint det var. Jag tror att de här orden som finns på trösteslingan försöker fånga just det där med krisen och sorgen och förlustens olika skeenden. Allt från att det är en overklighet, ledsenhet och kanske ilska och tomhet för någon. Och att vi sen börjar ta in det som har hänt. Att vi så småningom börjar bearbeta och vi fortsätter vårt liv. Ibland bara ett ögonblick åt gången. Och sen så småningom så är det ett nytt landskap som öppnar sig. Det blir lite ljusare och mer hoppfullt.